Nu är filmen igång här. Kolla, kolla vilka godbitar vi har här. Till och med Mats Röjgård säger att en semla, det är som dynamit i bena. Vad har du köpt in någonstans, Peter? Det här är en Ica-semla. Ica-semla. Ta en tugga får vi se. Och lite på mustaschen fast där också. Och här har vi några som heter med sked där. Då. Får vi se hur man gör det då. Det kan ta sig där. Det är lite gäller att få grepp på den där. Den verkar räcka länge den där. Nu kom det en liten bit här. Och Esko kör samma stuk där. Ni hör ihop, det förstår jag. Ja, det var du köpt när du köpt dem där då? Det är Ica. Ica också. Mm. Och sen har vi Per här med... Fruktansvärt mycket reklam. Reklam, är det Ica igen eller? Va? Ja, och den här, den fick jag faktiskt gratis. Så nu ska jag ta en tugga här, får se. Jag vet inte hur det blir, men jag hoppas att det blir bra. Men dagen till där har jag faktiskt satt på mig sommarkepsen här också. Lite också med tanke på Grebo-grabbarna. Kack och klart och slut ifrån TV444 ute på Södra Hjorten på semmeltur. Yeah. Mm.